är viktig, individen är bra. Individen ska ha frihet, vi inte andra bör ha. Individen vet att föra sig genom sitt liv. Vi andra får kräla runt i ett trist kollektiv. Entreprenören i fören, vi rodret och vi andra, lik små råttor som gnager smulor från bordet. Vi gör det gemensamt, vi har ju varandra. Och ruttna ägg bland oss, vi kan samlas kring och klandra. Är det våran önske? Mannen säger som så, att var man ska kunna skörda frukter av vad andra fått så. Moden vis ersättningen mindre del av värdet på arbetet som faktiskt lagt ner. Och direktören i fören vid rodret och du stånd står surrad vid masten och lodet som sjunker och sjunker i botten. Löst ha medan du trampar luft ibland dagliga krav. Det är inte våran. Den är garvad i ett gyllene snitt som noga vet att skilja på ditt och på mitt. Individen är begåvad med en högre moral än oss andra vars inkomst och ränta är skral. Och fabrikören i fören på podiet som dirigerar kören och får sista ordet. Men våra stämmor fungerar förutan en förman som styr piskan medans vi ror skutan. Som tycks gå på värdegrund när vi avverkas på löpande band mot löften lika flyktiga som Saharas sand. Sandglaset tungs på tålamod när jag ser an den bästa av världar för en överklassman. Så när jag sover den late sömn och vaknar du någon sprakande feberlik dröm. Säg är lätt att bli väckt till en värld där stöld är olagligt om det inte är legalt och det möts med beröm av aktieinnehavarna med ovationer. Lönetagarna står med premiepensioner medans deras vinster ges till charlataner som lapar andras arbete som druvor från divaner. Och entreprenören, direktören, fabrikören trivs som fisken i vattnen när de står i fören. Vi har varandra och möjliga världar om vi samsas och knyter samman våra rättesnören. Vi kan ta